tyckte att det var en väldig ungdomsfixering. Och vi tyckte, nej men ser ni inte oss, lite mer ljus på oss, mogna, attraktiva kvinnor. Mappy står ju för mogen, attraktiv pionjärperson. Och det här är då 9 år som vi har hållit på. Vad har ni för förväntningar? Ha roligt, njuta en vinterkväll i vacker miljö. Ja. Med trevliga människor och sin bästis. Det är ju alltid väldigt trevligt när det är en massa kvinnor så här, och duktiga kvinnor framförallt. Det ska premieras tycker jag, så att det här är en fin fest att gå på. Jag är jätteglad att bli inbjuden. En magasin har en fantastisk målgrupp. Vi har ju en målgrupp med kvinnor med bra ekonomi. Vi brukar ju säga att de har knubbiga plånböcker. De handlar till make, till barn, till barnbarn. Så att jag menar, det är en bra träffyta. Amelia Adamo, hon är en fantastisk kvinna och vi har haft ett samarbete med henne i över 1 år med Clarins. Vi har då serier som riktar sig till 50 plus, vilket är precis hennes målgrupp. Våra bästa kunder, de hämtar vi genom att annonsera i en magasin. Så det är väldigt viktigt för oss att vara här och visa oss. Och väldigt många kunder är här också, det är väldigt kul att träffa dem och få feedback på vad de tycker om Peter Arn. Hej och välkommen till vår Mappy-kväll. Det finns en sån styrka i gruppen kvinnor som är här. Alla åldrar och från olika branscher och sektorer. Så att det är en väldigt härlig blandning. Det är fantastiskt trevligt. Det brukar alltid vara en av de bästa festerna. Vår tidning är ju rätt trovärdig i vår målgrupp. De har den länge. De tror på vad vi skriver. Är man då en sponsor eller en annonsör så smittar en del av vår mångåriga trovärdighet över på dem. Så att på det sättet så tror jag att det är väldigt bra för dem att vara med oss. Och det är klart att det blir ett mervärde för dem som är här också. Att sponsorerna har ju någonting att komma med och erbjuda dem. Man får testa produkterna man vill, man får ställa oss frågor. Nu så har vi kemister också från apoteket som besvarar frågor om just innehåll och ingredienser och så vidare. Sen presenterar vi 2 nya serier som är också väldigt attraktivt kanske för det här klientelet. We are standing here with our Aruba team, with our Aruba stand. And tonight we are also going to give away a trip to Aruba. En vinnare till Aruba från Arubas turistkontor. Otroligt bra respons. Vi var med också förra året och upptäckte att när galan väl började så hade vi svårt att bli av med de sista. Så intresse för skor finns absolut. Det vi ser fram emot är att alla som besöker galan här ikväll kommer gå härifrån och veta vad Sköna Maria är för någonting.